Man måste alltid vara brusad. Det är allt. Det är det som gäller. För att inte känna tidens förfärliga ok som krossar era skuldror och tynger er till jorden, måste ni berusa er oavlåtligt. Men med vad? Med vin, med poesi eller med dygd. Allt efter behag. Men berusa er. Om ni någon gång skulle vakna upp på trappan till ett palats, i det gröna gräset på en dikesren, eller i den dystra ensamheten i ett rum och redan känner ruset fördunsta, fråga då vinden, vågen, fågeln, stjärnan och uret. Fråga allt som flyr, allt som suckar. Fråga vilken tid det är. Och vinden, vågen, fågeln, stjärnan och uret ska svara er: det är tid att brusa sig. För att inte bli tidens förpinade slavar. Bruser, bruser utan. Med vin, med poesi eller med dygd. Allt efter behov.